Ja, goddag allihopa, ursäkta jag hållit på att krångla här och tjoa sen och här i och jag, jag, jag höll på i, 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 i kväll eller natt och när jag inte kunde sova så gjorde jag någon inspelning. Då ska jag göra så här och så får lite, så blir lite så här kanske. Det är jättebra med den här lampan här. man kan tända upp så här och så, så den här så då, så då så kan man ha liksom som lite extra bocus. Liksom så här om så det inte helt bra. Jag tycker det är skönt ibland att ha lite så här lite avdämpat och så Det kan bli lite så lite misstämning så Liksom lite avdämpat och så så att. Jag ska göra video så att. Jag kommer upp i ungefär 22 minuter på det som jag gjorde. Jag ska kolla tiden och tio där då. Jag ska ta lite kortare nu då så att det inte blir för långt så att jag kan lägga på det här introt tänkte jag då. Jag gjorde en special då som ni kanske såg nu i början här då så att jag hade jag filmat av från andra mobiltelefonen från den här då som jag filmar med nu då så att och, och, och då gjorde jag så att det skulle bli lite där vågigt och sådär och sen i sin tur när jag filmade av det igen då med, med den här telefonen från den andra mobilen så såg jag lite till så här då så att och försökte passa upp skavarna lite bättre då så att man, man ser bara lite grann där släcken ner de här stackarna där och så blir det då var, så att men, men det var lite experiment jag gjorde nu för att testa och, och se så, så att det blir ett annat ljud när jag filmade på så vis då så att och, och sen då ett annat ljud i bakgrunden då Eh, då ska bli lite mer, mot eh, bas, hålla till lite med lite mörkare tonläge där då med, med ytterligare rymdklang då. Så jag gjorde det extra vågigt där så att det blir lite sådär, lite som om det skulle vara i vatten nästan på något vis. Man, man kan mixa mycket manuellt såhär, då, även med olika föremål och grejer att man kan filma och, och mixa då med bakgrund och sånt där. Så det, det går att göra jättemycket, det är bara fantastiskt som det, det har jag tror jag sagt några gånger förut och skrivit också att det bara fantasier som sätter gränserna. Ja och eh, ja, som sagt var, jag har sagt förut att jag längtar efter att spela lite i Boten istället. Lite liksom, min storlek, lite så här mini, mini sån här man kan. Så att, man kan göra så här också. Nej, ska se. Ja, ska se. Oh, så. Man kan nu, men man kan ha så suger och också sån här sugaroblossig också om man vill det. Så att ja, det finns lite olika tricks man kan göra. Men som sagt var. Oh, det är ju så att jag har massa projekt framför mig hela tiden här. Jag skalade en clementin innan och då kan det bli så att man har gjort sådana här grejer då liksom man skalar. Så att man ska kunna torka och göra lite grejer med sådär så att det hänger på väggen eller om man vill. Eller främst att det blir som automatiska dofter så här faktiskt. Och jag jag, jag, jag tål lite doftkorna så mycket då jag, så att jag blir lite jag hade sådana förut en gång, att jag ihåg. Och, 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 jag jag det, det, det blir för starkt liksom. Så men men där, de får ligga och dofta ur sig lite grann när de torkar och sådär. Så att de inte ligger och möglar ner i någon kasse eller sådär. Det är onödigt. De får torka ut sig så, så doftar de ur sig samtidigt. Och, så det är som när äpplen så här i, i sådana här pappers så jag brukar jag alltid göra så när jag handlar frukt och så då så brukar jag ha över dem i, i sådana här pappers så här då. Och bananer och äpplen och clementin och sånt där så att de, de, de trivs väldigt bra i... i de, de, för det andas på ett helt annat sätt och liksom, det blir lite luftigt och sen doftar ju äpplena så gott också liksom. Det, det tycker jag det blir jättefint med äpplen och sådär faktiskt. Då. Det finns de olika äpplen och så tar de så tar jag så jag köpte såna här, in, in de så hette, röda äpplen tar de med och så finns lite grön, gula, lite lite prickiga och så finns alla möjliga sorter så där. Och så lite päron och sånt. Ja, det finns mycket fint mycket med fukt och bär och sånt och, och det finns grönsaker, rotgrönsaker. Så att, eh, jag, sa att jag, skulle, jag sa det på förra videon som jag gjorde igår när jag var inne på Ica. Jag gjorde lite snabba klipp där då så att. Eh, här är det liksom jag hade ju liksom videon. Jag kan ju göra så till exempel om man tänker sig att man har en, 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 en. Jag kan ta den här som till exempel då. Den är sån här egentligen om man kan. Eh, sån där, är det. det, är flera, det är skönt. Om det skulle vara så jättevarmt på sommaren så. Det här var dåligt faktiskt då. Men jag har ju som blåser annars. Men de vi här linjen så här då. Så om man då lägger upp videoklippen och så där. Man lägger ett intro där. Och så vidare då. Så kommer dagens video då, och olika tagningar som ligger på rad så här då. Och, sen då, och så kommer ändningen här borta då. Så då kan jag liksom börja på första tagningen där då. Det skulle kunna vara ganska enkelt. då. Bara att jag liksom i början där vi du kanske jag säger. Ja, ja, ja hej, så här liksom. Och då, och, då, och då kan jag liksom Ta bort just sådär, mm, där liksom. Så, så direkt, kommer hej, så det räckte liksom då. Och så, så på slutet där så kanske det blir, ja, nu ja, har du har, har bara, och så, så tar det några sekunder. Så ska jag backa tillbaka där lite grann Så att då blir det liksom, hej, och så, liksom, har det bara, så där, blir det där klippet färdigt där så långt. Då. Men sen kan det vara ett annat klipp här någonstans i mitt i så. Där de som är på två minuter och kan gå in, in i det där klippet och, och Men så länge de ligger på den slutgiltiga linjen som man kallar det då där man sätter ihop dem i slutändan och sen då slutbearbetningen då för att de sen ska ham hamna på DCM då eller som sen då kanske lagt och så hamnar de på, på, på den här ner där nere då så att, men nu har jag gått in i en video så jag vill säga att det skulle vara hela videon. Säger vi då två minuter säger vi då lite tre minuter. Säger tre minuter då. Så, att, så kanske in här på ett ställe. Så kanske här babblar jag massa, massa, massa grejer då. <tryck> det kan ju vara så när man är ute och filmar någonstans och så. Så kanske jag tycker att eh, det här är roligt att säga liksom då. Men sen när eh, jag ska klippa upp videon sen då så redigerar jag hela arbetet. Eh, då, då kan jag tycka att, eh, att jag, ah, det är för svammel? blä. <laughs> då åker jag in och markerar det där så bara poff, där bort. Men då får jag göra så här först att jag klipper bort från början och fram dit och sen får, en, får, slu, får, får slutet på det där också. Så att, och så. Och då, då blir det som så att jag först drar först den delen där och sen här, den delen där. Så att, och, och, men skulle det, vara, det kan vara på olika sätt också då så att då ligger den biten kvar och sen ligger den biten kvar och då den biten blir borta sen när jag då så den. Men sen kan det vara så också då att jag, om jag, om jag varit in här säger vi då så, så kanske jag får läsa in ursprungsvideon en gång till då, så att den lägger sig där igen då. Och, och sen då, då är den tre minuter igen. <hör> så får jag gå in och ja, greja där igen då. Så, ja, det, det är dusligt, så jag får göra så att jag, jag, jag tar bort den biten först så och, och sen så läser jag in den igen. Och sen tar jag bort den biten, det lägger, sparar den biten så. Så att, och, och så att de försvinner den automatiskt där i mitten där då så, att, så blir det vi fick jag också att Jag tänkte fel där så att, Men så kan det bli så att Det är lite trixande med video, så att, ja, Det finns säkert andra varianter som inte jag vet om <coughs> Det som jag sagt att Får jag grodor i halsen också <laughs> Tänkte på det här fotot här <laughs> Den jag liksom på mig själv när jag var nio år. Jag hittade det här grodfodralet Det passade jättebra det då för min fostermormor brukade säga så när jag gjorde lite lite fjomperier. Så där, så som, nu gjorde du en groda igen så Det att, att, passade bara med grodan där som Den var 2-3 kronor den där. Kul grädde. Jo, så att det så var så att Men så att, det, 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 det är mycket det här med video. Jag, jag, jag har gjort vissa videor som klippvideos. Jag kanske har gjort på mellan 8 och 15 timmar med dem och sådär. Det är ju.. Det är klart att jag sitter på nätterna och håller på och ibland så att jag.. och jag vill ibland få gjort vissa saker och sådär. Ibland kan det vara så att jag.. som den där 22 video som jag gjorde här i natt eller vad det var, igår kväll då. Sen nu är det söndag då så att då.. Den.. Eh, tyckte jag tjovade till sig alldeles då när jag inte kunde göra någonting sen. Jag kunde inte lägga på intro ingenting då. Så jag tänkte, nej, bort med skiten tänkte jag. <laughs> bort med skrotet, släng i soptunnan och, och början Börja från början så att nu sitter jag från början igen nu och, och gör det här då. Så att eh, det blir lite, lite improviserande så här då. Så att, och det, det, blir, det blir kul att göra så här också då. Jag har kollat på Let's, Let's Feast här idag då. Som så att, ursäkta om det kanske blir lite otydligt jag när jag pratar. Jag har lite, bedövning här, ett känsligt bortfall här. alltså när de tar bort en sprucken tand och rötterna var liksom lite konstiga då så att då gick det sönder en nerv här då så att det är därför jag ibland lilla Patrik kan bli sådär så att Men det är ingen fara, är där. jag är väl van vid det här, jag har varit så två år nu. Så att, men i alla fall lättsvis, de sista på att skaffa hus så, så att jag önskar dem mycket lycka till. Så att, det är jättespännande alltså och spännande att följa med dem och se hur det går för dem med nya huset. Så så jag vet ju att det är mycket med huset, för jag har ju själv växt upp i huset. Det där och Det är flera år, så vi, vi höll på med massa olika saker och hjälpte till med, ja, med hemmet och sådär. Det var inte bara det här med att vi lagade mat och diskade och bakade och, och städade och sådär. Vi hade en stor trädgård, vi odlade grönsaker och så vidare, skördade och rensade så och sånt. Och, sen hade vi Sen är det, vi ju också, plåtslageri. Där hade min farsa och göra då hjälpte jag till plåtslageriet och bokade plåtar och sånt i huset. Vi var ute på huset och målade tak och, och monterade på skyddssträckor, kommer jag ihåg. Och, vi, vi skruvade med bilar och svetsade och det var då pinsvets, smiksvets och gassvets och hade stansmaskiner, bockmaskiner och, och koppmaskiner. Vi och, och var och hämtade på så här jättestora plåtar man kunde skaka och så bara... Så liksom, kunde jag åskväder med dem. Eller så det var så här brun och svart plåt och gjorde sådana blomsterlådor och så, så, så bockade de här så här med hästen och sådär med såna tjocka plattjärn som var ganska men har man en sån bit så är de svåra att böja på men har man en sån här långa bit så kanske man kan böja på den lite lättare då. Så att då gjorde vi sådär. Framtill så gjorde man nästan så, så att då sen så, på den delen så kom det lite större ner till, och då var det lite inåt sådär då. så målade vi de svarta och röda de här lådorna och så där. Eller, eller blomsterlådorna. Så att det var rejält material i var de så där riktigt, eller vad säger jag, Inte gjutjärn men plattjärnsrom. Platt, platt, så sålde vi sådana här lådor. Och så jag hade min cykelhörna också bakom under verkstaden där jag skruvade med cyklar och sånt. för Det tyckte jag var kul för att senare sen när jag flyttade hemifrån då så då, då jobbade jag med cyklar på amu då så då, skruv, då ekade jag hjul och sånt på den tiden då justerade jul och justerade hjul. Jag höll på lite med våra motorer och, och sådär. Klippa, motorsåga och moped och sådär. Och, så att, em, det, var, det var en kul tid. så att, em, Sen flyttade vi till Hälldalen då så att och, em, sådär så att em, Ja, sen så jag, började, jag, började, jag började som lokalvårdare, sen var det kapellet. scouterna och vaktmästeriet och Sen fastighetsskötarjobb och allt i alla roller Så det var, det var inte bara kapellet, det var soldater med piosen och det var ungdomsgården och en stuga vid älven. Och det, sen var jag hemma hos tant och farbröder och hjälpte till i trädgårdar och hjälpte dem med hemstädning. Och, och, bilar och i bilar, vinterdäck och städa i bilarna och det var tvätt och det var slänga upp och det var kosta affären och skjutsa och lite, lite överallt och sådär. Så det var alla möjliga sysslor då på den tiden. Och, sen, sen gick jag på folkhögskola tre år och det var jättefantastiskt och spännande. Faktiskt på Sjöviks folkhögskola, det var, ligger utanför Avesta ner nere i och och åker förbi där, där och så kom man till Sjöviks. Jättefint där beläget där vid och så, det var en Underbar tid Fina, en underbar miljö där liksom och duktiga lärare och Jätteintressant att träffa alla andra som gick där på skolan och Jag gick in i en kris sakta då liksom det var det var där med sorgerna som jag var som barn då När mormor dog då, 84 och det var så på den tiden man skulle inte prata om sorgen och sådär Så att jag var 16 år då när mormor dog och, och så sen så, där, så där är det är mycket kring den begravningen som jag minns, fem korta glimtar då av de där tre 4 fyra timmar, jag tog en timme att åka från Halmstad till Gislaved och en timme tillbaka, så var det kanske två timmar där. Då så såg jag går in och med fyra timmar då. så jag satt minns, jag minns kanske bara max 20 sekunder eller sådant där. Så att eh, hemma, graven, rosen minst en stund på väg in, ser mamma sitta till bords, försöker inte se folk sitta där och sen eh, Ja, så jag Sen på väg hem och prata med mamma och sen så att man ska inte prata mer om det här. och, det och, och, så där och jag, ja, jag lärde mig bara att åka liksom okay. hem. Tänkte inte mer på det sen då så, att då, så jag stängde in in det Sen då pappa då, 16 han blev på på en bil och sen, eh, sen var det mamma som tog livet av sig då 89. Och, och senare då så, ja, så, att, så, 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 så kom de ikapp sådär. Så så att det gick ju liksom ner i en kris sakta utan, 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 utan jag tänkte på det liksom. Så att, eh, men som sagt, jag det var en underbar tid, fantastiskt. Och det var så att då, så, där, så, så kom jag hem och sen jobbade med Agenda 21 ett tag där då. Vi skulle rensa soptunnor där då, och väga och så där, och det som hade kastats fel i plast säger vi då kunde vara till och glas och så vidare och så vidare. Så det var vändbart metall och, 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 och ska säga vad var det? Metall, plast. Främmat och deponi, så de som vi från olika stationer då, Från olika byar då så. och så skulle jag sen på företagsmässan så gick den här Drotto som liksom var den största då, den var 97 eller 98 och sen där då. Och jag kommer ihåg att jag tyckte den datorn, wow, vilken dator liksom. Men nu finns det mycket större än den nu förstås. Att, men då gick det på bildspel där då som visade hur folk kunde se då. Så här var det i den byn och i de olika soptunnorna. Det där var det kanske tre kilo batteri där och så vidare. liksom kan jag vara långt. Så, att, så gick det där runt det där bildspelet. Och ja, sen plötsligt så... Jag och jobbar med musik och sådär Studiofemmanet så här då så att jag började jobba med musik och så här och så att jag har på på med över 25 år nu då så att det, det Känns jättekul så att, Men nu, nu har det varit en lång video så att jag avbryter här nu så här, Önskar allt det bästa som finns, på själva och rädda Ha det bäst Hej